Därför saknas Måns Zelmerlöw i Eurovision Song Contest, sanningen bakom. Måns Zelmerlöw och Edvard af Sillén kommenterar årets Eurovision Song Contest i Liverpool. Men i tisdagens semifinal lyser Måns med sin frånvaro. Jag blev nekad, skriver han. Det har äntligen blivit dags för Eurovision Song Contest 2023, där hela utspelar sig i Liverpool, som hoppar in som värd i Ukrainas ställe. Loreen Talhaui, 39, representerar Sverige med låten Tattoo, och hon tävlar i den första semifinalen. Förväntningarna är höga eftersom hon återigen är favorittippad, så nu är det bara att hoppas att allt går som det ska så att hon får ta plats på scen i finalen. Edvard af Sillén, 40, är i vanlig ordning kommentator i SVT och står därmed för rapporteringen till svenska folket. Nyligen stod det även klart att han får med sig Måns Zelmerlöw, 36, på tåget. Måns Zelmerlöws chockbesked, varmt välkomnande. Men under tisdagens semifinal fanns inte Måns vid Edvards sida. Faktum är att det finns en mycket rimlig förklaring till det, nämligen att det bara är på finalen som Måns ska vara med. Men ändå blev många tittare förvirrade, och det är inte så konstigt. När sändningen drog igång publicerade Måns nämligen ett inlägg på Instagram där han skrev att han blivit nekad tillträde på Eurovision. Detta i samband med att han saknades i sändningen gjorde såklart att tittarna undrade, var är Måns egentligen? Är han nekad? Kära Måns, vi är ledsna över att behöva informera dig om att din ansökan om akkreditering till Eurovision Song Contest 2023 har blivit nekad. Vi förstår din besvikelse över det här, står det i mejlet som Måns fick. Vilket varmt välkomnande, skriver Måns. Tittarnas oro, därför saknas Måns i Eurovision. Men hallå. Edvard af Sillén om Måns frånvaro. Anledningen till att han saknas i semifinalen med Loreen beror med andra ord inte på att han är nekad, utan det är helt enligt plan från SVT:s håll. När hänt når Edvard under tisdagens sändning bekräftar han hur det ligger till. Han kliver in och kommenterar finalen med mig. Han är här och arbetar med BBC nu innan i veckan. Jag kör semifinalerna. Precis som i fjol egentligen, skriver han.